Ja, vi är på Sportfiskemässan 2016, om inte det framgår redan. Det är fullt och farligt redan. Jag tänkte vi skulle gå och kika lite grann vilka som ställer ut och vad de har att säga. Häng med! Ska vi gå till betesbyggarna? Ja, de står och väntar på oss. Ja, ska vi komma och hälsa på, förstår du? Vad heter du? Vad jobbar du med då? Ja, vilka fina kläder du har. Kolla här. Här har vi alltså en kille som står och paddlar kajak inomhus. Man kan tydligen stå upp och paddla kajak. Man kan sitta ner. Han har en stol. Han har en paddel. Han har två stolar. Man kan nu kanske få åka med. Jag tror man kan få en provtur. Nej, vi skiter i det. Hej Thomas. Hej Thomas. Ifiske. Ja. Som vanligt. Aktuella. Som vanligt. Ja, ställ ut. Ja. Sjätte eller sjunde året i rad, ja, tror jag. Vad är nytt för i år? Vad händer? Det växer rejält sista 2-3 åren. Vi har ett antal nya tjänster runt båtuthyrning, ramper, bommar. Vi har förbättrat vår applikation för smartphones väldigt mycket. En blå. God dag. God dag, god dag. Vi syns. Det gör vi. Hej Thomas. Hej. Här sitter du. Jajamän, här sitter jag. Väldigt duktig betesbyggare från Värmland. Tack så mycket. Fantastisk färg. Motoroil är en av mina absoluta favoritfärger när det kommer till fiske efter gädda. Och jag måste ju säga att den är helt fantastisk, Thomas. Grattis. Tack. Den ultimata killen. Ja. DUK då. Ja. Sen har han vaggande fin gång. Två olika lägen då, ett där och ett där. Tjenare, Johan Björk. Hej. Förärar oss med, ja, sin, med sin konst på mässan. Ja, ni har den äran. Ja. Återigen. Tack och bock. Ja, men det var så lätt. Vad är mosbait för någonting för de som inte vet det? Ett gummibete för framförallt spinnfisk efter gädda. Det är alltså ett skelett av en legogubbe inuti en gäddjig som är rosa. Vi tror att han är galen, men från en galning från Värmland till en annan. Här står vi med en gammal punkrockare som inte har tvättat sig på 2 veckor. Du har ju som vanligt med dig dina härliga beten. Vi ska prata lite grann om storcykeln, tror jag. Vad använder man storcykeln till? Man använder den till att fiska, ja, främst gädda då, men även en annan öring och abborre har ju slängt sig över dem då. Alltså, akta er för värmlänningar, säger bara. Det är livsfarligt. Jag älskar det, men ni kommer hata det. Stockholmare,